kyrkans tro som vi med glädje bekänner Kristus Jesus vår Herre. Vill ni alltså att om Elias Anders blir döpt över en tro så vill ni ska bekänna? Ska vi se fram? Gudfar kan tala om. Det är några barn som vill komma fram och titta så går det bra, så ser ni bättre. Kom här och ställer runt omkring. Elias Anders, jag döper dig i Faderns och Sonens och den helige Andens namn. Och så ska vi smörja honom med krisma. Krisma betyder smörjelse. Kristus betyder den smorde på grekiska. Och som oljan absorberas av huden så blir vi ett med den helige Ande. Förr i tiden så vigde man nämligen kungar, präster och profeter med olja i Gamla testamentet. Så vi blir kungar med Kristus, för vi regerar i goda, regerar våra liv. Vi blir profeter och vi talar i sanningens Guds namn. Och vi blir präster och vi gör våra liv till en gåva för Gud och varandra. Gud allsmäktig, vår Herres Jesu Kristi Fader, som hade friat dig från syndens väld och låtit dig födas på nytt av vatten och helig ande, han smörjer dig med frälsningens krisma, så att du hör till hans folk och evigt blir en lem i Kristus, han som är präst, profet och kung. Och så har vi den vita dräkten. Kan Gudmor sätta på honom? Elias Anders, det har blivit en ny skapelse iklädd dig Kristus. Den här vita